Hur länge har du arbetat som kock? Jag har arbetat sedan jag var 16 år och det innebär att man är 40, nu var det ungefär många år, 24 år. Vad var det som fick dig att börja som kock? Jag vill egentligen försörja för att börja, men det handlar mer om en kul med kreativt yrke. Att även att klippa försörja eller kock handlar om att man jobbar med händerna och skapa, det tycker jag är underbart. Så det skulle kunna säga att det är det bästa med att vara kock, att vara kreativ? Det är ett kreativt yrke. Varje dag är inte så likt, men det är ju förändligt. Det är ju positivt med att vara kock. Och det negativa är ju att det är arbetstider, mycket helg kvällar och så vidare. Så det är ju mer en livsstil man lever med. Vi står på Swedish Taste idag och du är en av de drivande krafterna bakom det. Ja, jag och Per Blomqvist, min kollega, har haft det här i 2 år. Företaget har funnits 10 år tidigare och det har drivit kursverksamhet och catering och så vidare. Nu kommer vi lite på andra frågor. Hur många personer har lagat mat till som flest? Vi har varit ansvariga för novellmiddagen 2 år i rad, för 03-04. Det var ungefär 90 kockar i köket någonstans där, så det var ungefär 1600-1700 gäster. Hyfsat avancerat blir den maten, så det är lite mer mäcken. Just det. Då känns nästa fråga, vem är den kändaste personen du har lagat mat till? Lite överflödig. Där var lite olika digniteter på folket. Sen har vi även faktiskt varit ansvariga för ministermiddagen när Sverige var ordförande i EU. Massa, liksom. Då lagade vi dem. Många politiker och kungar. Ja, det var det. Sådana. Hur är din koppling till idrotten? Håller du på med någon idrott själv? Eller? Min koppling är ganska vag. Det enda jag har så sett är att jag spelar golf. Det är det jag gör. Sen så är nog inte så mycket koppling sen faktiskt. Sen du har inget favoritlag här i Göteborg då, kanske? Inte Göteborg, men HV är ju självklart en favorit i hockey. Ja, då blev du besviken igår när de åkte. Ja, det var lite synd. Man får ge stockholmarna en chans också. Du ska ju laga mat till Göteborgs basketfestival i år. Så vad kan du rekommendera för mat till idrottare som idrottar dagligen? Som vi tänkte där lite grann så är det ju självklart mycket kolhydrater, mycket pasta. Jag tycker ändå att man kan ändå göra fräsch och nyttig mat om man säger liksom. Ja, absolut. Har du någon favoriträtt på årets meny? Jag är ju en fan av falukorv, jag är jättegott. Det gör vi ofta hemma med barnen, det är populärt. Köttbullar är också väldigt populärt. Det är ju sådana populära, goda enkla rätter om man säger. Det är ändå 5000 varje måltid, så det ska man ju all respekt för. Liksom. Det är mycket mat alltså. Och då gäller det att man tar ner det på en nivå där det är varmt och gott och så. Vart hämtar du inspiration till din matlagning? Vi reser rätt mycket faktiskt. Jag var nyligen i New York i 10 dagar och man gör sina resor på år. Man sätter det. Så sätt hittar man inspiration. Har du någon favoritrestaurang i New York då kanske? Ja, i New York finns ju mycket favoritrestauranger som helst. Det finns ju i alla spektra finns det ju underbara restauranger. Så att det är nog svårt att välja ut en om man säger liksom. Det finns ju ganska många tv-kockar på tv nu för tiden. Har du någon favorit av dem? Nej, inget. Jag tycker Gordon Ramsay är underbar att hålla på. Han är häftig. Eller du lika mycket som han? Nej, kanske? Inte alls. Tvärtom. Inte alls på det sättet, men vad han håller på med att göra tv-program, hur mycket restauranger, det är helt otroligt hur man kan hinna med. Liksom. Han skulle inte skälla på er om han kom bak och såg det? Nej, inte så sett tror jag inte. Sen alla olika åsikter och uppfattningar om saker och ting, men inte på det som han gör. Nej. Sen slutligen, om man ska besöka en plats här i Göteborg förutom Swedish Taste då? Vart skulle man åka då? Jag tycker nog att man ska åka ut till Sjömagasinet.
vid havet eller Långedals värdshus, men man ser liksom ingången till Göteborg, tycker jag är väldigt trevligt. Vattnet och havet, det symboliserar Göteborg för mig i alla fall. Liksom. Bra, det var den avslutande frågan, så vi får tacka för att du tog dig tid.